Landade Övningar, kapitel 2. Uppgift 1 då. Ska vi ta derivera? Så har vi A. Y är lika med X upphöjt till 2. Det är samma sak som att säga Y prim är lika med. Inte samma sak. Precis. Det var fel att säga så. Då har vi 2 först där. X upphöjt till 2 superior med 1. Så har vi Y prim är lika med 2X. Upphöjt till 1, men man skriver inte 1 i den här sammanhanget. Det här sammanhanget. B. Så y är lika med y upphöjt till 3x. Ha, 2x, inte 3x. Det var så liten. Mina ögon ser inte det. Okej, så har vi y prim är lika med 2 y upphöjt till 2x. Så, enligt deriveringsreglerna.